Hej, då var det dags att titta på lite olika typer av nedärvning och vi ska titta på lite olika typer av korsningsscheman. Tidigare har vi tittat på det som kallas för monohybrid klyvning eller monohybrid nedärvning och då har det handlat om en enda egenskap. Det vi tittade på tidigare det var egenskapen för blomfärg. Nu ska vi titta på det som kallas för dihybrid klyvning och här tittar man då på två olika egenskaper. Och förutsättningen här är att de här anlagen eller generna för de här egenskaperna de sitter på olika kromosomer. Vi ska titta på egenskapen för färg och där har vi då antingen vit färg eller brun färg. Vi har två olika typer av alleler. Och eftersom vit har skrivits med stor bokstav, stort S, så är ju då vit färg dominant och brun färg recessiv. Sen ska vi också titta på svansens utseende och då har vi två alleler där också. Lång svans är ett dominant anlag eftersom det skrivs med stor bokstav, stort B. Och så har vi då kort svans som är ett recessivt anlag. Och i bilden till höger så har man korsat två stycken katter. Den ena katten då har stort S, litet B. Och det är den katten längst upp till vänster som är då vit och har kort svans. Den har man korsat med en katt som är brun och har lång svans. Och den här katten då har genotypen litet s och stort B. Båda de här katterna är homozygoter i sina anlag. När man korsar de här så kommer det visa sig att alla de här katterna kommer se likadana ut och alla katter kommer få samma uppsättning av alleler och samma genotyp. Det kommer bara att kunna finnas en sorts kombination av de här könscellerna som de här två katterna bildar. Så F1-generationen, den första generationen, den innehåller bara bruna katter som har kort svans. Det man gör sen det är att man korsar F1-generationen med varandra. Det vill säga man tar en sån här brun svans, eller brun katt med kort svans och korsar den med en annan katt som också är brun och har kort svans. Då kommer man märka att de här två katterna de kan inte bara bilda en sorts eller två sorters könsceller. De kan bilda fyra olika varianter av könsceller, var och en för sig. Och i det här korsningsschemat då, så har man inte 2x2 rutor utan här blir det 4x4 rutor. Och längst upp så har man då könscellerna. Och den ena katten då kan bilda könsceller med stort S, stort B. Den skickar alltså ett anlag för färg och ett för svansens utseende. Men den kan också skicka ett stort S och ett litet B. Den kan skicka ett litet S och ett stort B och ett litet S och ett litet B. Och det är de här ovala cirklarna längst upp i raden här som har en liten svans. Det ska visa på att det är spermier då, de här könscellerna. Till vänster i kolumnen så har vi den andra kattens könsceller och den kan också bilda fyra olika varianter. Och när man sedan kombinerar de här så ser man då att man får 16 stycken rutor här. Och i de här rutorna så skriver man ju naturligtvis in de här kombinationerna av bokstäver, det vill säga deras katternas genotyper. Och det är också bra om man i sitt sånt här korsningsschema skriver ut vilken fenotyp de här katterna kommer få. Och fenotypen det är ju till exempel färgen brun eller hur svansen ser ut och genotypen det är ju den här uppsättningen av alleler. Och det man kommer se här då att det blir fyra olika fenotyper. Vi har 9 olika genotyper men det blir bara 4 olika fenotyper. Vi har katter som har brun färg och kort svans. De är markerade med lila här i bilden. Och utav dem så finns det 9 stycken. Sen har vi katter som är bruna och har lång svans. Och det är de som är markerade med turkos eller ljusblå färg i den här bilden. Och utav dem så blir det 3 stycken. Och sen har vi då katter som är vita och har kort svans. Och det blir också 3 stycken sådana katter. Och sen har vi då en katt som blir vit och har lång svans. Och då blir alltså klyvningstalet 9 till 3 till 3 till 1 i det här fallet då. Tidigare har vi tittat på korsningar där vi haft egenskaper där den ena allelen har varit dominant över den andra allelen. Till exempel om vi tittat på blommans färg så har den röda färgen varit dominant över den vita färgen. Man brukar kalla det för dominant nedärvning. Ibland kan det vara så att den ena allelen inte är dominant över den andra och då pratar man om intermediär nedärvning.
Och korsar man då en röd blomma med en vit blomma, som i det här fallet, så får man då blommor som är någon slags mellanting av de här två varianterna som föräldrarna har. Det vill säga ett mellanting av röd och vit färg. Så då blir alla blommorna rosa. Det här kallas då alltså för intermediär nedärvning. Om man nu tar de här blommorna som är rosa i bilden här, det vill säga man tar F1-generationen och korsar dem i sin tur med varandra. Och det kan du inte se på bilden här, men om du skulle göra det så skulle man tydligt se då att man får ett annat klyvningstal. Man får klyvningstalet 1-2-1 istället. Och det här är då typiskt för intermediär nedärvning. Vi ska nu titta på hur blodgrupper ärvs. Och när det gäller blodgrupper så finns det tre olika alleler. Vi har en gen för blodgrupp, men vi har tre olika alleler. Tidigare har vi bara haft två olika alleler när vi pratat om nedärvning. Och det här kallas då för multipla alleler. Man ärver alltså två av dessa, men det finns tre olika sorter. Här har man då betecknat med bokstaven I och ett stort A. Det betyder då att allelen för blodgrupp A, och det här är en dominant allel. Sen har vi då I med ett B längst upp till höger, och det är allelen för blodgrupp B, och det är också en dominant allel. Och sen har vi den tredje allelen som är I upphöjt till 0, och det här är då allelen för blodgrupp 0, och den är då recessiv. Och om vi tittar i tabellen till höger, i den vänstra kolumnen, så har vi då de här olika varianterna eller olika kombinationerna när man då kombinerar två stycken sådana här alleler. Har man då två stycken alleler för blodgrupp A, ja, då får man fenotypen blodgrupp A. Har man genotypen IA, IB, det vill säga en allel för blodgrupp A och en allel för blodgrupp B, alltså man har två stycken dominanta alleler, ja, då får man blodgrupp AB. Har man genotypen IAI0, då har man alltså ett dominant anlag för blodgrupp A och ett recessivt anlag för blodgrupp 0. Då kommer man få blodgrupp A eftersom det är dominant. Har man två alleler för blodgrupp B, ja, då får man blodgrupp B. Har man en allel för blodgrupp B och en för blodgrupp 0, så kommer man få blodgrupp B också eftersom B är dominant. Och har man då två alleler för blodgrupp 0, så kommer man bli blodgrupp 0. Tidigare har vi tittat på korsningar där vi haft egenskaper där den ena allelen har varit dominant över den andra allelen. Till exempel om vi tittat på blommans färg, så har den röda färgen varit dominant över den vita färgen. Man brukar kalla det för dominant nedärvning. Ibland kan det vara så att den ena allelen inte är dominant över den andra, och då pratar man om intermediär nedärvning. Och korsar man då en röd blomma med en vit blomma, som i det här fallet, så får man då blommor som är någon slags mellanting av de här två varianterna som föräldrarna har. Det vill säga ett mellanting av röd och vit färg. Så då blir alla blommorna rosa. Det här kallas då alltså för intermediär nedärvning. Om man nu tar de här blommorna som är rosa i bilden här, det vill säga man tar F1-generationen och korsar dem i sin tur med varandra. Och det kan du inte se på bilden här, men om du skulle göra det så skulle man tydligt se då att man får ett annat klyvningstal. Man får klyvningstalet 1-2-1 istället. Och det här är då typiskt för intermediär nedärvning. Till höger här i bilden så kan du se ett antal kromosomer, och här är de sorterade och ordnade så att de parvis lika kromosomerna ligger tillsammans. Det man har sett här då, det är att 22 utav de här paren, de är lika hos båda könen, och de kallas för autosomala kromosomer. Det sista paret, par 23, ser lite olika ut hos man och kvinna, och det är det som är markerat med en gul cirkel längst ner till höger. Och det är det paret som kallas för könskromosomerna, och det är det också då som avgör könet hos den här individen. Könskromosomer är ju det som avgör könet, och har man två stycken långa könskromosomer så är man oftast en kvinna, och de långa könskromosomerna, de brukar betecknas med ett X. Så har man XX så är man kvinna. Har man en lång och en kort, det vill säga XY, därför att den korta brukar man kalla för Y, ja, då är man oftast en man. Och det är viktigt att veta att det här gäller för människan, hos andra arter så kan det vara tvärtom. I bilden här till höger så har vi två stycken flugor. Vi har en
hona och en hane. Till vänster är den hona. Och där kan man se att den har ju två långa X-kromosomer. Så det här är precis likadant som hos människan. Medan den högra hanen, den har en lång och en kort, en X- och en Y-kromosom. Och det är också precis likadant som hos människan. Och det som avgör då, eller som gör att vissa individer eller organismer blir hanar, det är just en gen som sitter på Y-kromosomen. Och den här genen kallas då för SRY-genen. När man pratar om könsbunden nedärvning, ja då handlar det om att vissa sjukdomar är vanligare hos det ena könet. Och oftast är det då så att de är vanligare hos män. Och det handlar om att vissa sjukdomar, de beror på en recessiv sjukdomsallel. Och om den här recessiva sjukdomsallelen sitter på X-kromosomen så gör det inte så mycket om man är en kvinna. För då har man ju ytterligare en sån här allel på den andra X-kromosomen. Och den här ytterligare allelen, den kan ju faktiskt vara en dominant frisk allel. Och då kommer ju den dominera över den här sjuka recessiva allelen och man kommer inte märka att man har den här sjukdomen. Man kommer vara bärare av det här anlaget eller den här sjukdomsallelen, men man kommer inte märka av den här. Om man då är man och har den här recessiva sjukdomsallelen som sitter i en gen på X-kromosomen, som du kan se i bilden till höger, så är det ju så att män, de har ju bara en X-kromosom, så de har ju en X-kromosom och en Y-kromosom. Och eftersom den här Y-kromosomen är lite kortare så har de ingen motsvarande allel på den andra könskromosomen. Så ärver de en sån här recessiv sjukdomsallel så har de ingen dominant som kvinnor oftast har då, som kan komma in och ta över. Utan de blir alltså sjukast när de ärver den här recessiva sjukdomsallelen. Det vill säga det räcker med att de ärver en sån här allel för att de ska bli sjuka då. En sån här typ av sjukdom som följer ett sånt här könsbundet nedärvningsmönster, det är till exempel färgblindhet. Även blödarsjuka är en sån sjukdom. Och det här kallas då för X-bunden recessiv nedärvning. Och många gånger så är det så att kvinnor kan vara anlagsbärare, det vill säga de bär på det här recessiva anlaget, men de har ett dominant friskt anlag. Så att de är friska, de märker inte att de har den här sjukdomen. Det kan vara så att kvinnor blir sjuka, men då måste de ärva två stycken sådana här recessiva sjukdomsanlag. Och det här är mycket mer ovanligt och därför är det då mycket mer sällsynt att kvinnor är sjuka i de här sjukdomarna. Det vill säga att de är inte så ofta färgblinda och blödarsjuka drabbar inte så ofta kvinnor så ofta som det drabbar män. Här kan vi då se en bild på hur sån här könsbunden nedärvning går till. Och här har vi då en man som har XY längst upp till vänster. Han har en frisk allel i sin X-kromosom. Mamman däremot till höger, hon är bärare av en sån här sjuk allel. Och eftersom den är recessiv så kommer hon också vara frisk. Hon har ju en dominant allel i den andra X-kromosomen. Sjukdomsallelen är markerad med vitt här, en vit kvadrat. Och den friska allelen är markerad med mörkblått. När de här får barn eller skaffar barn med varann så kan man se då vilka olika kombinationer som är möjliga. Och längst till vänster så har vi ju en pojke. Han har ärvt sin Y-kromosom från sin pappa. Men han har också ärvt den friska X-kromosomen från sin mamma. Och därför kommer han vara frisk. Sen har vi en flicka. Hon har ärvt den ena X-kromosomen från sin pappa. Och den är ju frisk. Men sen har hon också ärvt en X-kromosom från sin mamma. Och den är också frisk. Så hon kommer att bli frisk. Sen har vi ytterligare en flicka. Hon har ärvt ena X-kromosomen från sin pappa. Och den är ju frisk. Medan hon har ärvt den sjuka X-kromosomen eller den X-kromosomen som innehåller den här sjukdomsallelen från sin mamma. Hon kommer att bli bärare av anlaget precis som sin mamma, men hon kommer inte att bli sjuk eftersom hon då har ärvt en frisk sån här allel från sin pappa. Sen har vi då längst till höger en pojke och han har ärvt Y-kromosomen från sin pappa. Men han har då ärvt den här kromosomen som innehåller den recessiva sjukdomsallelen från sin mamma.
Och han kommer då att bli sjuk i den här sjukdomen. Därför att han har ju då ingen motsvarande frisk allel på sin andra könskromosom eftersom Y-kromosomen är kortare.